ska vi se. Om man både syns och hörs här nu då. Man är van att höras men inte synas, det får jag säga, i alla fall i det här rummet. För det är inte så många som har kunnat se en. Men varmt välkommen du som är här i rummet. Och varmt välkommen också till dig som följer oss på nätet. Vi tar inget inträde till de här kvällarna, så att det finns möjlighet att bidra genom att swisha. Och jag tror att det kommer att finnas lite swishnummer lite när och då, både på nätet och här bakom mig. Det är ju torsdag nu då i den, ni vet, traditionella bokmässoveckan. Och nere på Svenska mässan så är det första dagen till ända. Och i år så har ju det här myllrande mässegolvet bytts ut, så vitt jag förstår, mot tv-studios, men ändå med plats för publik. Och så finns ju bokmässan Play då, som man kan följa via sina skärmar då. Och bokmässan här i BK, som vi har kallat det då, den kom ju till just för att i samband med den här stora mässan passa på liksom att ta tillfälle att bjuda hit författare och författarnas läsare och publik då, för att här i vårat fina rum kanske kunna djupa lite mer och ha lite mer tid på sig att prata utifrån utvalda teman och förstås utifrån aktuella böcker då. Och det är vi väldigt glada för att vi kan bjuda in till också i år då. Sen får vi väl se hur det blir med den här stora mässan. Det är väl ingen som vet. Det pågår ju ett samtal nu offentligt. Så får vi se hur det kommer att bli. Jag heter Maria Larsson och tillsammans med inte minst studieförbundet Bilda och Magnus Udell som är här, där är Magnus, och olika bokförlag, Libris, Natur och Kultur, Norstedts och Din Bok, våran lokala bokhandel, och förstås mina kollegor och vänner här i BK. Vi vill tillsammans allihopa hälsa er varmt välkomna till bokmässan i BK. Året har hunnit bli 2021. Och vi är ett gäng också här i BK, entusiaster är vi, som gör ett magasin varje höst så här inför bokmässan som heter Vägskäl. Du som är här har redan, några av er ser jag, hittat det. Ta gärna med det härifrån, och du som följer oss på nätet då, så finns det här magasinet att läsa även på nätet. Och där kan man läsa lite mer om våra bokmässokvällar. Och den här sista föredatumet går inte ut på söndag när bokmässan här i BK är slut, utan man kan mycket väl läsa de här texterna långt in på höstkanten. Och där får du också en överblick över programmet, och du får också läsa intervjuer då med våra gäster som är med här i årets bokmässa. Jag ska bara säga kort för att påminna om vad som ligger framför då, att imorgon så kan man komma tillbaka hit klockan 19 också, och man kan följa oss på nätet. Då kommer Kattis Ahlström hit, och hon kommer tillsammans med Ulla-Karin Nyberg som, så vitt jag förstår, är till exempel den nya radiopsykologen på Sveriges Radio P1. Och de kommer att prata om sin bok som handlar om just samtal och att mötas. Och de har skrivit tillsammans med Stefan Einhorn. Och det är Magnus Sundell som kommer att hålla i det samtalet. Välkommen tillbaka då klockan 19. Och på lördag är det klockan 18. Då kommer Joel Halldorf och Anna Lindman hit. Joel är ju en kär gäst som brukar gästa oss i samband med bokmässan år efter år. Och Joel kommer ut med en bok nu som är hans samlade texter från de senaste 10 åren. Kröniker och artiklar och ledare och sådär. Och Anna Lindman jobbar ju på SVT, ni vet, livsåskådningsredaktionen där. Och har ju bland annat varit väldigt engagerad och jobbat med Knutby, så hon kommer med en reportagebok nu om Knutby. Så de här båda böckerna, det kommer bli ett jättespännande samtal. De ligger till grund för samtalet som Robert leder. Det kan man inte missa. Det är klockan 18 på lördag då. Och sen är det söndag, och då kör vi en litterär gudstjänst som vanligt. Och det är Britta Hermansson. Hej Britta. Som har kommit ut med en ny bok. Den här boken ligger till grund för gudstjänsten. Och vi är några stycken som medverkar och spelar. Och så blir det liturgi och allt det där som en gudstjänst ska innehålla förstås också. Och så avslutar vi söndag kväll också klockan 18. Då får vi hit Kalle Moreus som inte bara spelar fiol, utan han har också skrivit en bok om sig själv, kan man väl säga då.
Så där har ni det. Ni som följer oss på nätet, följ oss gärna på de här grejerna också. Eller kom hit för den delen. Välkomna. Och med det sagt så ska vi hälsa välkomna då ikväll fram hit. Det är författaren Maria Kyrsen som också är ett väldigt kärt återseende för oss. Fint att du vill komma hit igen, Maria. Och du är aktuell med en bok som heter någonting. Ja, men till exempel Jord och gudar, ja. Och du ska samtala tillsammans med Jonas Gren, poet, eller hur? Det ska bli väldigt spännande att höra er. Och det är Fredrik, ska vi se här, Velander. Fredrik Velander som ska hålla i samtalet. Fredrik jobbar också tillsammans med Magnus på Bilda. Så jag tror att vi kan se fram emot ett spännande, ett svindlande, vindlande, kanske lite utmanande men också hoppfullt, tror jag, samtal. Så med det sagt, välkomna hit och varsågoda fram. Tack för det. Det känns väldigt fint att vara här och få inleda den här veckans samtal under rubriken Bokmässan i BK. Det är ett fint sällskap vi får med i. Jag som leder det här samtalet heter Fredrik Velander. Jag är kulturvetare och teologistudent och konsult i hållbarhetsfrågor på olika sätt. Men nu ska vi få möta samtalets huvudpersoner, Maria Kyrsen. Författare, kulturjournalist, bekant för många genom poesi, prosa, essäer, recensioner och krönikor. Och Jord och gudar är då din aktuella bok. Välkommen hit. Jonas Gren, författare, poet, journalist, medarbetare vid konstcentret Ställbergs gruva i Bergslagen. Ja. Din senaste bok är sonetten Tävlingsdräkten och du håller på att skriva på din första roman, eller hur? Ja, det stämmer. Varmt välkommen hit. Jag skulle vilja be er med att läsa någonting ur era aktuella böcker. Maria, har du lust att börja? Jag kan börja. Jag gör det. Det är lite svårt att bestämma sig för vad jag ska läsa, men jag försöker börja med det. Ja, ja, det kan jag. Hörs jag nu? Det är inte på. Hjälp, ursäkta. Nu ska vi se. Ibland hörs det inte så att alla hör. Vi hör det väldigt bra här framme. Ja, nu så borde ni höra mig. Nu tycker jag att jag hör mig själv så att det dånar i lokalen. Så att vi ska väl hoppas på att ni hör mig nu då när jag läser ett kort stycke ur Jord och gudar. Som vi kan, ni kommer väl få veta lite mer om vad det är för en bok under samtalets gång, föreställer jag mig. Det är 1300-tal. Och kyrkostaden omges av nästan ofattbart fruktbara sädesfält. Det är det 20:e och 21:a seklet och åkrarna kring staden ger större avkastning än någonsin. År 1971 klassades mitt lands åkermarker på en 10-gradig skala. Jordarna kring staden där jag bor i södra delen av landet fick högst poäng av alla. De är bland de bördigaste i Europa, men vad angår det mig? Jag är en helt och hållet urbaniserad människa och nöjd så. I tvättstugans lysrörsljus matar jag in min byk i maskinerna, stänger luckorna, doserar tvättmedel, ställer in temperaturen och vrider på ett reglage. Några ögonblick senare forsar vatten in genom slangar ur golvet och trummorna börjar snurra. Jag gnuggar aldrig ett plagg, klappar aldrig ett lakan. Ingen i min kultur behöver göra det. Och hur medeltidsmunken i mitt huvud skulle ha reagerat på tvättmaskinerna som idag fyller platsen där hans klosters fina nybyggda tegelugn fanns, det vet jag inte. Troligen skulle han ha blivit nyfiken. Alla slags konstruktioner och apparater intresserade honom. Kvarnverk, valv, mekaniska ur. Förbränningsmotorer skulle han ha älskat. Mm. Tack så mycket. Jonas.
Ja, det här är en sonettkrans som handlar om längdskidåkning och skidvallning bland annat. Den första sonetten går så här. Jag stod en natt och mättade belaget. Den vita lampans sken emot min hand. Med borsten över skidan, en i taget, i ångorna i Vallabodens land. Att mätta nya skidor kräver lager av paraffin som smälts och borstas bort. Likt de som högg de dödas sarkofager så övas vi i tålamodets sport. Ur block av ren granit blev kistan gröpt. Jag stod och höll ett litet block med valla, petroleum och flor som någon döpt till LF8, färgen karmosin. Jag stod och såg hur regnet börjat falla med strykjärn, borste, sickel, paraffin. Tack för det. Vi ska prata lite mera böcker. Jag har svårt att beskriva dem som man brukar göra på bokmässan, tror jag. Jag tycker att det känns onödigt när ni är här själva. Men jag skulle vilja beskriva dem som att ni har för mig skapat böcker som för mig vidgar alla tidsperspektiv åt alla håll och i alla riktningar. Båda två på helt olika sätt, i två olika genrer och två olika böcker. Så skapar ni för mig någon slags klarhet genom kaos och associationer. Hur skulle du vilja sammanfatta Jord och gudar? Ja, det är lite speciellt. Om jag ska ge den en etikett så skulle jag säga att det är litterär sakprosa. Alltså det är ju delvis en faktaessä som handlar om jord ur ekologisk och existentiell och arkeologisk och jordbruksaspekt. Och sen är det ju också skönlitterärt. Alltså det rör sig gestalter i den här boken, en medeltida munk som jag nämnde. Och en medeltida kvinna som vi kanske återkommer till, som jag umgås med i min fantasi. Så det är en bok som befinner sig någonstans mellan facklitteraturen och skönlitteraturen. Och allting tar sin början i att några VVS-are gräver i gatan utanför din ytterdörr. Ja. Och där hittar man någonting. Där hittar man någonting. Det är en fredag eftermiddag. Det här har ju hänt då. Jag bor i Lund. Lund nämns inte vid namn i den här boken. Men mycket det Lund är liksom navet för hela den här berättelsen. Fredag eftermiddag kommer jag hem. Och när jag gick hemifrån på morgonen så fanns det ju en grop på gång. Att de höll på att gräva då för att lägga sina nya rör. Och när jag kommer hem så har de slutat gräva och står och tittar ner i gropen, de här VVS-arna, och verkar väldigt märkligt högtidliga. Och när jag kommer fram till gropen så förstår jag varför. För jag tittar också ner och hör mig själv säga till en person som sitter där nere och borstar att det ligger ett skelett där. Och då säger den här personen som ju är en tillkallad arkeolog att jo, jag vet det är därför jag har kommit hit för att undersöka det här skelettet. Och då visar det sig att precis utanför min ytterdörr, precis utanför dörren, jag bor i medeltida kvarter i Lund, så man hittar ju alltid saker när man gräver där, så hittar man en grav, orörd, bortglömd, från, ska det visa sig, en 1000 år gammal grav, där det ligger en då... Ja, det ligger i kvarlevorna av, som jag genast känslomässigt väldigt starkt upplevde det, att en okänd granne vars grav jag hade gått fram och tillbaka över dagligen utan att veta om det i flera års tid. Den här graven grävdes på 1000-talet. Personen som de hittade först, de hittade en person till sen under honom. Begrovdes i början av 1100-talet, sen kom reformationen. Kyrkan som man hade begravts utanför revs, graven försvann, glömdes bort och sen så småningom så kom jag. Och då var det ju som att jag hade fått en berättelse, att jag kände direkt att det här måste bli en bok. Precis, och där inleds ju då en berättelse som utbildar sig över 4 dygn och fullt med tankar och känslor som verkar lite grann vända ut och in på dig i boken, och den vänder definitivt upp och ner på mig när jag läser det. För att det är på något vis allt det som kommer från olika håll. Vi kommer tillbaka till det. Jonas, tävlingsdräkten. Hur kom den till? En sonettkrans. Ja,
Den har ju gemensamt i att precis som Marias bok, att det liksom, det finns en personlig erfarenhet bakom det hela. Så är det ju ofta med litteratur och berättelser, att någonting triggar någonting. Och jag tävlade på längdskidor när jag var, fram tills jag var 20, och gick skidgymnasium i Ulricehamn och så där, ganska nära här. Och letade, har liksom återkommit till de här erfarenheterna av att vara något som sprakar här, att vara elitidrottare och att vara liksom på något vis utsatt för sin egen kroppsfängelse på något vis i förhållande till existensen, och att sen sluta med elitidrott och att se tillbaks på den perioden och liksom försöka förstå vad allt det där gjorde med en. Och det mynnade till slut, jag har skrivit massa olika saker kring det där, men det som har blivit kvar av det blev 15 sonetter i en sonettkrans, där ett jag tvivlar på meningen med sitt eget tävlande, och något slags bråddjup öppnar sig uppåt och neråt, kan man väl säga. Mm. Och det där tycker jag är gemensamt i era böcker, och det är så jag läser dem, i någon slags kontext i den värld vi lever nu, där vi har pandemi, vi har klimatkris, polarisering, vi är några stycken som famlar lite grann ibland. Och när jag sitter och läser era böcker den här våren så skakar det om mig på något sätt. Och det skakar redan i världen. Så. Men det här skakar till lite bra också, för att jag anar spår av sammanhang som jag själv har glömt bort och varit lite blind för. Så det är som att era ord på olika sätt sätter mig på plats i existensen. Mm. Är det rimligt? Det låter ju alldeles underbart på ett sätt om det är så. För det är väl det man vill, tror jag, som skrivande människa, att få någonting att hända i den som läser. Orsaken att man skriver är ju ofta att det har hänt någonting i en själv. Och kanske då också någonting som har varit, ja, men som du beskriver, att man börjar brottas med någonting. Mm. Till exempel tävlandet i ditt fall, och i mitt fall det här i hela det ekologiska perspektivet överhuvudtaget. Alltså de som gick före oss och våra skyldigheter mot framtiden och jordens roll. Alltså man får någonting som man måste ta tag i ord. Ja. Mm. Och jag tror att när jag har läst in i din bok så är det något som slår mig, som jag också är intresserad av och som är väldigt påtagligt i vår civilisation, eller man ska kalla den. Alltså det är det här med acceleration. Alltså att vi lever i det som naturvetenskapliga forskarna kallar den stora accelerationen, där liksom förbrukningen av naturresurser från 50-talet och framåt, det är liksom, de graferna ser ut som så här, fåglar som är på väg att flyga mot en vägg eller någonting. Mm. De sticker bara rakt upp liksom. Mm. Och det är någonting som du håller på med mycket i din bok, acceleration kontra du är ute och går, det är liksom, mm, går långsamt. Jag blev väldigt berörd av den här lilla detaljen när du går under E22:an, mm, i en gångtunnel som blir nästan som någon slags källarvalv. Mm. Och att, så här, i en värld som inte är gjord för liksom, biologiska varelser. Nej. Utan den är helt anpassad för de här framsusande motorvägsbilarna. Och att i en slags framsusande civilisation så är det väldigt svårt och få syn på saker, få syn på historia, få syn på sig själv, få syn på botten av någonting. För att om man liksom, om man springer förbi en brunn så hinner man inte titta ner liksom. Nej. Så att, men det, ja, det har jag ju tänkt faktiskt när jag har börjat tänka på vad är vår tids stora problem, vad är det som föröder och förstör så mycket av vår biosfär och av våra psykiska livsbetingelser. Jag har kommit fram, men det är hastigheten. Det är de här accelererande hastigheterna. Att allting går fortare och fortare och fortare. Och den här kontakten med den biologiska gående varelsen man är, mm, försvinner ur våra dagliga liv. Ja. Och där är ju ändå du i den här tävlingsdräkten, sonettboken om skidåkning. Där är det ju fortfarande, alltså den fysiska kroppen som förhandlar med, mm, hastighet och med mening och sånt. Det är ju inte så att du far fram i en hastighet som är större än kroppen. Så att det där är intressant. Jag tycker att, mm, ja, visst, hastighet, mm, är någonting vi borde prata mycket mer om, mm, faktiskt i alla möjliga sammanhang. Ja, för jag tror att det finns ett problem även när vi är kvar i den biologiska kroppen, att alla de här lykra människorna som vi, mm, blir, som medelklassens lykra tillblivelse i som senkapitalismen, att vi liksom ska störta till jobbet i någon slags tunnel, gärna med liksom någonting i öronen också, så vi inte, ja, slipper höra de sista fåglarna sjunga, och sen så störta in till kontoret och sen jobba av saker, mm, och så störta hem liksom, mm, svettiga, och så duscha i det nykaklade, mm, badrummet och liksom, alltså, ja, det går ju liksom att suggerera fram en ganska fartblind
människa i det här. Jo. även i kroppen så att säga. Man behöver inte ens vara i en bil. Till och med kroppen tar sig fram fortare nu än någonsin för av olika anledningar. Mm. Jag tror vi ska försöka ta oss tillbaka till tiden, men den där bilden när vi går under E22:an är ju bra, för där är vi under jordlagren. Och jorden är ju det vi kommer tillbaka till hela tiden i din bok. Och du skriver att vi har samman med de som har gått före oss och att de som kommer efter oss. Det är liksom ofrånkomligt. Vi förenas i jorden, genom jorden. Och vi ska också bli en del. Du och jag ska bli en del av jorden. Mm. Och de efterföljande ska trampa där. Ja. Och kanske till och med plöja där. Mm. Och det här är något som är så tydligt att du hjälper mig att komma ihåg och förstå. Där får ju existensen en lite mer tydlig riktning, tycker jag, när det skakar och är kaosigt. Ja, också. Vi rotar oss. Och sen också att man umgås med någon som levde före. Alltså att jag började mentalt umgås med den här personen i graven. Det är ju lite förryckt att göra det. Det var en förryckt helg. För att den här graven stod ju öppen över helgen. För arkeologen blev inte klar. Så han fick lägga en presenning över min nyupptäckta granne. Gå hem, ta helg och komma tillbaka på måndagen. Och plocka upp, och sådär som arkeologer gör, resten och bära iväg dem till ett forskningslaboratorium där de hamnade sen. Och det här att bo bredvid en öppen grav under en helg väcker ju många tankar. Och att man bokstavligen kan titta ner i tiden genom att titta ner i jorden där det har grävts ett hål som inte brukar finnas där, ett schakt. Och sen tänkte jag ju mycket på att den här personen, hur han tog sig fram. Det visade sig så småningom när en osteolog, en kännare av skelettben, hade undersökt honom. Det visade sig vara han också. Att han hade väldigt ovanliga muskelfästen på baksidan av benen som man brukar få om man rider mycket. Så jag såg framför mig hur han hade liksom galopperat fram över slätten kring Lund då med ganska hög fart för sin tid. Men ändå inte i närheten av det vi kommer upp i och inte i närheten av de här lyckra spolformade. Utan det var ju ylle och tunga grejer i synnerhet när det regnade. Så det var helt andra betingelser. Det gick inte att vara snabb. Tror ni att det är viktigt för oss att komma ihåg att vi har en plats i kön? Att vi går i ett långt, långt, långt led av människor som har gått före oss och det ska komma människor efter oss. Och att riktningen liksom leder ner till det där jordlagret. Mm. Är det viktigt att komma ihåg det? Ja, glömmer man det så glömmer man ju sig själv, kan jag känna. Att glömmer jag dem som... Jag har ju en stark känsla numera av att de inte finns bakom oss utan att de finns typ under. Mm. Som en grund för den tillvaro som vi har. Och sen kommer det andra efter oss som vi har samma ansvar gentemot. Att det här är en ansvarskedja, kan jag känna, som vi behöver komma ihåg. Ja, det går ju också att tänka på om man tänker att den, liksom den ohållbara livsform som samhället drivs av idag är ju väldigt liksom framtidslös. Den är väldigt liksom, alltså den ekonomiska strukturen är väldigt byggd kring väldigt kortvariga, alltså kortsiktiga mål som ska uppnås för väldigt många aktörer. Och den liksom historielösheten framåt passar ju väldigt bra med en historielöshet bakåt också. Att, liksom, att på något vis skalas av till någon slags bara pågående nu. Liksom. Och på så sätt så är ju, ja, men som din bok, att så här, fånga upp historien och så här, titta på någonting som dyker upp i ens, råkar dyka upp i ens värld och sen liksom bara lyfta på historiens alla lager. Liksom. Det blir ju väldigt... Det föder ju direkt viljan att titta framåt också. Eller det, jag tycker det finns en sån självklar rörelse i din bok. Att det är omöjligt att inte titta framåt när man väl har börjat titta bakåt, känner jag. Det blir skulle bli en obalans. Så, som inte, det funkar inte. Ja, för man får också syn på hur jorden har använts stratigrafiskt. Alltså de här, det kan vara en hel civilisation kan vara så här tjock i tidslagret. Mm. Och att då börja tänka på hur det som kallas antropocen som vi lever i nu, hur det kommer synas framåt i tiden. Alltså den som tittar tillbaks på liksom antropocen kommer få syn på oss och så vidare. Så tiden blir liksom större om man tittar åt vilket håll som helst. Även den som börjar titta framåt kommer säkert bli intresserad av historien. För att förstå någonting framåt så måste man ju titta på historien och så vidare. Så, det känns som att du och jag är drabbade lite på samma sätt. Det här är jättespännande. För det som ska hända i framtiden då också är att någon ska sätta plogen i jorden som vi är en del av. Ja. Det är någonting som du skriver som jag fick lite ont i magen när jag läste. Liksom. Du liknar plogen som ett vapen. Ja, för att jag började, när jag då började fördjupa mig i det här med jord.
Vilket ju den här okände grannen ställde till mig. Jag blev plötsligt väldigt medveten om jord. Jag hade inte varit det innan. Jag hade varit den här urbana varelsen som jag beskriver. Som liksom, ja men allting funkar, jag gör mitt och jag bor i stan. Behöver inte bry mig om jorden, vadå? Och sen börjar man fatta att nej, men det skulle ju inte finnas Coca-Cola om det inte fanns jord. Alltså det, ingenting av det vi konsumerar, äter, skulle liksom kunna existera. Utan jorden, den är så extremt grundläggande och vi utövar ett våld mot jorden som blev lite jobbigt att tänka på. Och då är ju plogen, man tänker på att göra om svärd till plogbillar, plogandet, det känns som en fredlig aktivitet. Men det har ju visat sig att plogande är inte så himla bra. Det är inte bra att ploga jorden, så man kan nästan känna att det var då eländet började. När plogen... Vad är det som är dåligt? Kan du inte berätta det för oss? Jag är jättedålig på att beskriva det i såna mer exakta termer. Mm. Men att det har att göra med att jorden packas, det har att göra med att ekosystem blir förvirrade och det har en rad dåliga effekter. Mm. Jag tror att det är en enkel sätt att förklara på att det tar lång tid att skapa olja. Det tar miljoner av år och det går väldigt fort att bränna den. Och det är samma princip för jord. Att det tar lång tid för näring att lagras i jord. Och jord är sånt, och jord tar överhuvudtaget lång tid på sig att bli till. Precis. Så det är ingenting man bara kan slösa bort hur som helst. Tiden igen. Mm. Är tillbaka i tiden. Mm. Jonas, jag skulle vilja be dig att läsa på sidan 17 i din bok, den versen som är där. Ja, det är sonett nummer 6. Det brände inuti mig som en laser. Att inget är beständigt, allt ska väck. För även berg och solsystem är faser och vallan nöts i snön som vinterdäck. Jag kände jordens dragningskraft i benen, så tunga ner mot klippplanetens mitt, där urtidshettan ännu smälte stenen. Vi gick på skorpan, tunn. Ett enda snitt behövdes innan berget välde fram. Omkring oss fanns så många starka krafter. Av sten och vind och is. Av eld och damm. Belagen slets, det gällde faktiskt alla. Vi gröptes ur som gnejs av tidens safter. Ett hål som inte fylldes upp av valla. Just där känns det som att era två böcker korsar varandra i ett kryss. Mm. Kanske på skorpan eller i det där tunna snittet. Mm. Och dina ord, när jag läser tävlingsdräkten, då får jag får nästan lite andnöd. Det kanske är för att du skriver den som en elitskidåkare, att man ska ha större lungkapacitet än vad jag har. Sonetten har en väldigt stram och vacker form, men orden är väldigt, tycker jag, drabbande. Det är som att du blottar någon slags existentiell ensamhet. Och därmed också min tomhet. Mm. I takt med natten växte obehaget, avslutar och inleder varsin vers. Och det där obehaget känns verkligen, tycker jag, när jag läser tävlingsdräkten. Mm, det finns också en existentiell tomhet. Det finns en fras som återkommer också som är: där ute finns det ingenting som hör oss. Alltså det är en väldigt ensam upplevelse i existensen också. Mm. Finns den tomheten och det obehaget också i dig då? Ja, men jag tror att när jag skrev det så var jag väldigt mycket i liksom det konkreta i att, så att säga, om man kämpar väldigt mycket och tränar väldigt hårt för att nå ett mål och sen börjar liksom hela allt det där luckras upp och att det blir ganska meningslöst om man vinner eller kommer sist. Då blir det ganska meningslöst att stå och valla skidor eller inte valla skidor och då så att säga. Då uppstod den frågan, vad är meningen med alltihop i förhållande till vallningen? Men det är väl så också litteratur gärna kan fungera. Eller skapande överhuvudtaget, att man kan hålla på och gräva på något ställe och så skriva någonting kring det. Eller göra en bild och sen så plötsligt så tittar bilden tillbaka på en. Eller man tittar på den och så ser man att den också pratar om massa andra saker på samma gång. Alltså det blir litteraturens allegoriska kraft till exempel, att man berättar, alltså hur en fabel fungerar, man berättar om ett litet djur som gör en sak och så talar den samtidigt om allmänmänskligt tillstånd och så vidare. Att det fanns massa sånt i det här tävlandet och jag började fantisera om den här tävlingsdräkten som kanske liksom konkurrenssamhällets eller BNP-tillväxten som en enda stor tävlingsdräkt för samhället och så vidare. Så
sådana liksom tankar började flyga runt i huvudet. Och sen så ville jag ju inte skriva ut att så här, nu ska du tolka det här på det här viset. För då tänker jag att den förlorar sin kraft. Mm. Utan att kraften också fanns i att hitta en text som jag som har skrivit den blir nyfiken på själv och kan associera kring. Då tänker jag att den har ett visst så att säga, värde utåt. Eller att den säger tillräckligt mycket för att faktiskt berätta något. Men tillräckligt lite för att man ska kunna tänka på. Vissa har ju läst det mer humoristiskt. Liksom, som att det här är en slags satir över elitidrottandet. Men jag tycker att det finns ett liksom, existentiellt bråddjup som är så att säga rakt och helt och hållet mig själv och en känsla av att vara liksom, en 19-årig ateist som har hållit på med elitidrott som ska hitta mening i världen. Mm. Liksom. Mm. Och det är ju så att säga, det är ju på riktigt. Mm. Och den här morfaren som dör i den här i den femte sonetten. Det är ju liksom, det är inte diktjagets upplevelse bara, utan det var mitt eget minne av när min morfar var dödssjuk och sista gången jag träffade honom, jag var kanske 13. Och så låg han där och så stod vi andra runt omkring och så sa han, ah, det är bara skit med morfar. Mm. Och den frasen, liksom, den finns ju med här. Omskriven för att passa i rytmen. Men, Nej, men det tycker jag känns, det hörs ju när du läser det här, att det här är ju inte på skoj. Alltså det är ju någonting, det skapar ju en slags lekfullhet när man använder så bunden meter. Mm. En känsla av lätthet faktiskt, när det funkar så bra som det gör i dina dikter så blir det ju en lätthet och en lekfullhet. Men det är ju inte någonting som utesluter allvaret i det som dikterna faktiskt bär. Det vill säga, ja men existentiell vånda skulle jag kalla det för. Mm. Så, och det bär vi ju allihopa på, och i vissa punkter i livet så hamnar man ju närmare dem. Mm. Den våndan än vad man vanligtvis orkar befinna sig. Ja, när det öppnas någonting. Ja. Mm. Till exempel en grop utanför ens hus. En grop utanför ens dörr, bokstavligen eller bildligt, ja, eller i ens liv på något sätt. Eller texter som kan öppna en grop i bröstkorgen på människor då. Mm. Och det är kanske en gärning också som just kulturen hjälper oss att göra. Det har väl varit en av konstens starka drivkrafter för konstkonsumenterna i alla fall. Jag gissar att alla som skriver har själva någon gång haft åtminstone en upplevelse av att en text har berört den väldigt mycket. Mm. Och att det är liksom den känslan som man vill åt. Ja, men det känner jag väldigt väl igen. Att det började med läsning. Att läsa saker som oj, wow. Och sen känna igen, alltså det här som du sa om att texten tittar tillbaka på en. Det kan ju hända både när man skriver och när man läser. Mm. Och att uppnå den känslan som skrivande människa, som man har upplevt som läsande människa, det är en stark drivkraft. Och sen vill jag slå ett slag för litteratur. Det nödvändiga med att litteratur är jobbig. Alltså det här, ofta så behöver man ju läsa någonting för att få tröst, för att det är vackert. För att livet i övrigt är väldigt jobbigt och litteraturen, läsningen kan vara något annat än det, och det är ju inte fel. Och samtidigt så finns det ju stor litteratur som är stor just i kraft av att den är så jobbig. Alltså att den väcker, den gräver det här hålet i läsaren. Mm. Så. Precis. Jag tänker, apropå tid, så bara en sak till som jag tänkte på när jag läste din bok, att en författarposition kan också gärna vara lite tidlös. Du skriver någonstans att här, som skrivande människa så är man i princip redan död. Eller, ja, det är Thomas Mann som har sagt det där. Och jag insåg direkt, men han har ju rätt. Att det går inte, att det är ett sätt att dö bort från världen faktiskt i skrivandet. Att bara som död kan man få någonting sagt. För att annars är livet så uppslukande. Så att man har fullt upp med man sitter och skriva då. Det var en ganska hemsk bild. Liksom. Ja, absolut, men jag fastnade för den. För att på något vis, också i sammanhanget med jord och tid. Och liksom, för att få syn på någonting annat än det som bara är framför ögonen. Så kanske det ligger något i det. Ja, det är någonting med att samtiden blir liksom annullerad. Samtiden är inte längre så stor som den vanligtvis verkar vara. Mm. Vi ska ta oss vidare. Jag måste fråga dig, du var själv inne på det, att tävlingsdräkten kan bli en metafor för tillväxten och sådär. Då undrar jag, hur blev det nu så här för dig? Här sitter du och läser din egen poesi.
du som skulle bli elitskidåkare. Hur gjorde du den här omställningen ifrån då, den här konkurrensen stenhårda i ständig tillväxt och blev någonting annat? Jag tror redan när jag sökte in till skidgymnasiet så visste jag att det var, liksom, det var ingenting som jag skulle göra resten av livet. Så jag hade, liksom, jag hade ganska lätt för det och tyckte det var tillräckligt kul för att satsa på det. Men jag ville ju egentligen bli författare. Mm. Tror jag. Det var liksom det igen. Så det viljan fanns där, men jag tillät mig själv inte att bli det förrän jag hade, så att säga, löpt linan ut och lagt ner min elitkarriär. Men det var ju, det hade ju kanske varit bättre rent författarmässigt att lägga de 5 åren på liksom att läsa 1000 böcker istället för att åka så himla mycket skidor. Fast det var någon som sa till mig, en äldre författare, som kloka äldre författare säger saker till unga blivande författare. Jag mötte en lite äldre författare som sa att kom ihåg en sak om du skriver, och det är att ingen erfarenhet är någonsin bortkastad. Nej. För jag umgicks med precis sådana tankar. Jag har ju tänkt precis i samma spår, att varför jag gjorde det när jag hade kunnat. Men så varje erfarenhet är relevant för verket, och det, boken du har skrivit är ju ett bevis på det. Ja, det blir ju en slags ämne. Hur skulle den ha kunnat bli till om du inte hade skidat? Exakt. Ja. Allt blev som det skulle. Ja, exakt. Om man ser någon slags sån här teleologisk utveckling i det hela, så var det precis så det skulle bli. Mm. Mm. Hörrni, det går väldigt fort i vår samtid. Vi har varit inne på tid flera gånger. Vi kommer komma tillbaka där, tror jag. Tillvaron känns ganska fragmentarisk ibland. Och samtidigt så skrivs det inte sällan i versaler. Det är väldigt mycket. Yuval Harari sa i ett samtal tidigare idag att vi som lever nu på många sätt är fast i de dödas drömmar och förväntningar. Mm. Det är också lite grann, tycker jag, en genomgående grej i din bok. Mm. Då. Jag tror att han menade mycket teknologi och ekonomi och så. Att vi fullföljer det som andra före oss har planerat. Men om vi vänder på det och tar våra perspektiv på det då, kan det vara lättare att känna sammanhang med de som finns i den djupa tiden, det vill säga de som är döda och de som ännu inte är födda, än med de som är här med oss samtidigt? Ett rent, alltså nästan lite så här egoistiskt skäl till att det kan vara lättare, det är ju att de inte snackar. Nej, men faktiskt, på riktigt, att man får gå in i en slags dialog som man samtidigt inte är en dialog på de villkor som samtidens dialoger är. Och jag uppfattar det fortfarande som ett samtal, alltså som ett samspel, eftersom det handlar om försök till inlevelse. Att försöka leva sig in i hur hade den här människan det? Hur såg livet runt omkring ut? Just den här, han som red omkring utanför Lund. Vad hade han för kläder? Vad jobbigt det måste ha varit när det regnade. Det var liksom en massa ull som det var alldeles blöt. Och så väcker det en inlevelse som gör att man nästan kan uppleva att man kommer närmare de här gestalterna. Alltså, arkeologin och paleohistoria, det är liksom världens sämsta naturvetenskaper på ett sätt. För de har så otroligt lite empiri. De har, liksom, det skriver Joel Hariri om i sin första bok, den Sapiens. Ja. Liksom, när alla de här eleganta teorierna om urmänniskan eller förmänniskan. Och så, de har liksom ett litet ben, en pinne och en sten. Mm. Och sen ska man liksom, okej, okay, hur fungerade den här civilisationen? Mm. Vad tänkte de? Hur drömde de? Ja. Liksom, att det finns sånt så underbart liksom, fåfängt över det, men ändå finns ju hela den vetenskapen, och det finns ju teorier och man bygger upp tankar och som du, men liksom, du är ju på ett sätt en poetarkeolog när du fantiserar om den här. På ett sätt så är det ju likt, för att precis. Man tar just en benbit här och en skärva där och så spinner man någonting, och jag som poetförfattare har ju frihet att spinna loss då mycket mer än arkeologen, som samtidigt är tvungen att någonstans skapa berättelser, skapa teorier om hur det kan ha varit för de här människorna, att i alla fall komma så långt som möjligt. Vi kan i alla fall med säkerhet säga att det inte var på det sättet. Nej. För då skulle det inte ha sett ut. Vi vet till exempel att alla mådde inte superbra på stenåldern. För att vissa hade liksom, var kraftigt tillväxthämmade och dog unga. Medan andra som hon, hette hon Rösträdsmänniskan? Ni kanske kommer ihåg just det. Den här kvinnan som man hittade någonstans i Bohuskusten. Som hade levt på hallon och hasselnötter i hela sitt liv. Och hade dött vid 80 års ålder och verkar ha varit superfrisk och haft fantastiska tänder. Och, så att säga, människor verkar ha kunnat haft ett väldigt gott liv.
ja, för jättelänge sedan. Och sen tror jag det jag tycker mig har lärt av att skriva och tänka, tänkandet när jag skrev den här boken, lärde mig att nej, men det är inte säkert att de som levde på medeltiden, för det är ju de gestalterna jag har levt mig in i, några stycken, att de var så himla annorlunda. För jag inser att jag har alltid betraktat dem som annorlunda än oss. Och sen inser jag att det var de ju inte alls. Nej, just vi vet att de hade samma kroppar, samma hjärnor, ja, samma förmåga till liksom tänkande som vi har. Ja, och jag kan också då inbilla mig att ja, men på medeltiden då levde man ju mycket mer ekologiska låghastighetsliv, att det berodde på att man var sån. Men sen där jag just började tänka att nej, men den här munken som jag fantiserar om, hade han levt nu, han hade ju älskat att köra motorcykel. Mm. Liksom, då red man, nu hade han haft en hoj, det hade ju gått undan. Ja. Så att det här att vi är lika över tid, det tycker jag är intressant, både hopplöst och fantastiskt samtidigt. Och du är också på, ni är ju på någonting där, vi berättar ju också historia genom att spegla oss själva. Mm. Vi sätter oss själva, det är ju därför historiebeskrivningen ofta ser ut som den gör. Då. Mm. Det är ju mer en berättelse om oss som berättar, ja, om historien, om, ja, om historien i sig, våra gissningar. Vi är ju inne i en tid, när vi pratade för någon vecka sedan så pratade vi om ordet selfishness, som en rolig grej. Myten om oss själva som den bästa upplagan, inte bara av oss själva som personer, utan också av hela mänskligheten någonsin. Mm. Och vi ska ju nu då under de kommande årtiondena bygga lika många hus på den här planeten som det redan finns. Vi ska alltså dubbla mängden. Mm. Och på samma tid ska vi sluta med fossila utsläpp. Forskarna varnar och larmar om att regnskogen kommer vara borta när vi är klara med våra husbyggen. Ungefär samtidigt. Och matjorden också. Och sanden. Ja. Alltså det är förbisett att alltså näst vatten så är ju sand det som förbrukas i störst mängder på vår jord. Alltså alla hus, asfalt, betong, glas, allt det här byggs av sand. Det går inte med ökensand för den har liksom för runda korn. Precis. Utan det måste vara speciella typer av typ flodsand och sånt. Så att det sandkonflikter pågår. Folk mördas på grund av sandkrig. Och det vore ju apropå hur civilisationer går under, att det vore ju speciellt om våran civilisation brakade på grund av att sanden tar slut. Ja, men verkligen. Men det som vi kallar för marknaden ser inga jättestora problem med det här just nu, utan mer möjligheter då, möjligtvis. Mm. FNs generalsekreterare delar inte den uppfattningen, utan säger att nu står vi vid stupkanten. Mm. När ni ses i Glasgow, skärp er. Så. Mm. Jag såg en nyhet på SVT i morse, kort bara, om skogen, där en entreprenör som jobbade med förädling, bara en sån grej, förädling av träd, för att de ska växa fortare och ge bättre virke. Mm. Och det här kallade man för klimatanpassning. Mm. Den här anpassningen gick då ut på att träden skulle växa fortare och ge bättre avkastning. Så. Och det som sades rakt ut, ord från den här entreprenören, var att evolutionen är för långsam. Vi måste hjälpa den på traven. Alltså det är hastigheten igen. Och då är min fråga till er, kan evolutionen vara för långsam? Så. Alltså evolutionen är ju väldigt, väldigt lång. På så sätt att den liksom började någon gång för en sådär, första livet vet man inte riktigt när det uppkom, men 4 miljarder år sedan eller något sånt där. Och sen har ju det varit en enda lång kedja, men det är ingenting som är lagbundet, och det har varit väldigt mycket plötsliga katastrofer och plötsliga liksom hela kollapser av ekosystem, och så har livet kommit tillbaka och sådär. Så att det finns ju en sån där ganska vanlig hållning hos många idag som säger att planeten kommer att överleva, det är vi människor som är utrotningshotade, det är vår egen existens som vi hotar genom det ohållbara systemet. Och det är ju så att säga sant, men det är ju också hela, alltså jättemycket av den natur som finns nu, om man skulle liksom bara låta den kollapsa och sen så liksom tänka att det ska komma tillbaka någonting, då pratar man ju årmiljoner. Och det är klart att man kan ha en sån hållning, men den är så extremt fatalistisk, så jag tycker att det gränsar liksom till total nihilism att säga så här att det är bara mänskligheten som är hotad. Jag skulle ändå vilja säga att det är ganska anmärkningsvärt att liksom åtskilja av de arter som försvinner nu liksom har funnits kanske 200 miljoner år eller 100 miljoner år. Att det ändå borde liksom väcka någon typ av ödmjukhet. Men, ja, och sen också det här återigen, alltså det är oerhört förmätna och det är typiskt mänskliga med att tro att man kan snabba upp evolutionen. Mm. Det kanske man kan, who knows, men jag känner ju att det, de här berättelserna som finns i myter om hybris, alltså när elden hämtas hos gudarna, det var ju ingen bra idé. Nej. På ett sätt, för att det bröt mot, och lite så är det ju när vi hämtar fossila bränslen ur marken, vi hämtar ju bokstavligen en eld
som vi inte har haft tidigare då, som återigen som våra hastigheter helt och hållet är beroende av. Mm. Och sen nu även evolutionen då ska upp i hastighet. Mm. Och det kan, alltså jag är kanske då lite tråkig, men jag har ju en känsla av det kan ju inte sluta väl. Nej, det är väldigt lätt att bli liksom pessimistisk inför det. Mm. Jag tänker att det enda, om man ska prata om hopp eller då tro eller liksom så här, vad kan leda till någonting annat, det är ändå att jag får ändå, det, jag tycker att det ändå är väldigt tydligt att det finns någon typ av paradigmskifte, att det är liksom inte helt självklart bland unga som växer upp idag att man ska fortsätta med någon slags brutal resursslukande verksamhet. Liksom. Mm. Alltså att det finns ändå ett skifte. Men sen hur stort det blir och liksom hur många makthavare eller personer som faktiskt bestämmer över den här världen som kommer ha det nya tänkandet, eller man ska kalla det någon slags ekologisk följsamhet eller någon slags insikt om hur sakerna hänger ihop, det vet vi inte, men att ändå det ligger någon typ av generations, alltså i det generationsutbytet så kanske kan ske någonting bra. Det tråkiga är ju att jordsystemet bryr sig ju inte jättemycket om liksom den typen av skifte. Nej. Så att det kan ju hinna hända väldigt mycket dåliga saker med naturen. Fast en sak som naturen verkar vara ganska bra på, det är att den hämtar sig ganska fort om den blir liksom schysst behandlad. Ja, om det finns tillräckligt mycket biologisk mångfald kvar så hämtar sig ett ekosystem väldigt snabbt. Och det är ju hoppingivande tycker jag, hur snabbt ett vattendrag kan bli rent igen om man slutar. Precis, och hur snabbt en skog, ett helt degraderat område faktiskt kan bli en fungerande, fullt frisk skog. Så absolut. Så det finns, alltså naturen själv har någon slags förmåga till att ge hopp så länge den så att säga finns kvar. Det tycker jag också. Och möjligtvis kan det bli lättare om vi ser på den på det sättet med de ögonen, tänker jag. Här skulle det vara väldigt lätt att dra individualistkortet och skylla på det mänskliga egot och våran inbyggda girighet och det där, som driver många av de ekonomiska teorier som vi liksom har inordnat samhället efter nu då. Men det finns en katolsk teolog som heter William Cavanaugh som menar att det kanske inte är vår jakt på tillväxt som är problemet, utan det som driver denna tillväxt, det vill säga människans ovilja att erkänna begränsningarna i att vara just människa. Mm. Att livet är ytterligt begränsat när man lever i en människokropp. Så, vi kan inte flyga. Nej. Vi kan inte springa i 200 km i timmen. Nej. Sånt som han som red på slätten utanför Lund nog behövde en häst till att göra då. Mm. Då var det en annan kropp som hjälpte det. Mm. Men den här individualismen som ändå på något vis spelar igen, hur länge kan den fortsätta, tror ni? När har den så att säga imploderat i sig själv? Det har den nog redan gjort. Lever vi redan i ett postindividualistiskt egentligen samhälle? Egentligen så har jag en känsla av att vi gör det och kanske har gjort det länge. Därför att det är mycket i det här individualistiska som är, som jag uppfattar det, ren myt. Hur skulle jag ha kunnat ta mig till Göteborg från Lund om det inte hade varit ett samspel mellan mig och andra och de som ser till att det finns en järnväg och att man ingår hela tiden i mänskliga sammanhang. Och det blev ju väldigt tydligt förr när man dömdes till fredlös. Alltså det var ju det värsta som kunde hända. Man blev dömd till att leva ensam, utstött ur samhället, och det skulle vara lika hemskt idag. Mm. Så det här att leva som en total individualist, som det påstås att vi gör och som vi uppmuntras göra, det finns ju egentligen inte. Jag tyckte det var jätteskönt att höra att den totala individualismens tid är över. Ja, jätteskönt. Jag tror aldrig den på riktigt ens har varit här, för att jag tror att det har varit en myt från början. En ideologisk myt, en konsumtionsmyt inte minst, för att man ska köpa sig ett jag. Mm. Min upplevelse är att människor är alltid mycket bättre än systemet. Mm. Alltså, det går att prata med folk som jobbar inom ganska ondskefulla näringar. Mm. Och liksom, men som personer så har de mycket, liksom, mycket mer levande och mångtydiga och komplexa och möjliga att gilla än det system de verkar i. Mm. Så, ja. Och vi sitter ju fast i system allihopa. Så att det är ju lätt att peka på någon annan och säga att det systemet som du är i, det är jättedåligt. Men vi är ju allihopa villkorade, våra liv är villkorade av ett system som vi inte har valt. Mm. Apropå valfriheten som är också kopplad mytologiskt till individualism. Verkligen så att vi, på något sätt har vi avfärdat tron på det som vi själva inte har skapat. Mm. Vi kan kalla det för universum, vi kan kalla det för skapelsen eller någonting. Och gett upp den för en naiv tro på en saga om evig ekonomisk tillväxt. Mm.
som ska skapa lycka och välstånd för alla på en planet med begränsade resurser. Vi har ju hamnat där i någon slags tankegods som är väldigt spännande. I den senaste utgåvan av publikationen Tidens tecken så kallar man den för den ensamma. Den handlar om antropocen som den ensamma människans tidsålder. Jag tänker det var jättehoppfullt det du sa. Jag tar också med mig det, att vi är ute ur individualismen nu. Det kan vi ta med oss allihopa. Ja. Att vi kan lägga den eran bakom oss. Och då tänker jag att det kan bli som Ylva Eggehorn skriver i en text i den här Tidens tecken. Att återfinna den djupare anknytningen till allt som lever omkring oss är gratis. För då krävs det någon slags inställning där också, att man vill göra den. Och det där låter fint och självklart, men hur kan vi hjälpa varandra att återfinna den anknytningen till allt annat som lever runt omkring oss? Hur ska vi göra det? Jag skulle säga uppmärksamhet. Att man är uppmärksam på det man har runt omkring sig. Och så skulle jag säga det är bra att vara nyfiken. Och tycka att det är intressant med det man inte känner till. För det finns två sätt att förhålla sig till det man inte känner till. Det ena sättet är, ja men det där vet inte jag vad det är. Gud vad tråkigt. Det intresserar inte mig. Eller också, men det här vet inte jag vad det är. Gud vad spännande. Och jag tror att den sistnämnda hållningen är fruktbar på en rad sätt. För att ja, men helt enkelt komma vidare också tillsammans med andra. Och tillsammans med det liv som omger oss. Är man nyfiken på små växter längs vägkanten. Då händer det ju någonting med ens insikt om att man ingår i något. Jag pratade med en ekobond utanför Lund när jag skrev den här boken. Så han är värd åt utrotningshotade ogräs. Alltså de är pyttesmå. Jag har glömt vad de heter nu. Det står i boken. De heter väldigt vackra saker och de är små och de finns knappt kvar. Så när man hittar någon och så tas det frön då till hans ekojordbruk. Och så sköter han om de här ogräsen och han säger det. För man vet aldrig vad de gör för nytta förrän de är borta. Och det är väl lite det du var inne på också. Apropå biologisk mångfald. Att vad en art eller en population har för funktion eller vad den har för plats i helheten blir kanske uppenbart först när den försvinner. Och då kanske man upptäcker att oh shit, det här har vi väldigt svårt att klara oss utan. Det begrepp vi inte då. Det finns ju någon, vissa biologer som brukar likna det vid bultarna i ett flygplan. Liksom, att om man skulle börja dra ut dem liksom, så skulle det gå bra ett tag. Det kanske inte gör så mycket, men man vet inte riktigt vilka som gör att plötsligt så slits ena vingen loss och så kraschar hela flygplanet. Att man kan tänka på arter som bultar i ett sånt system. Liksom. Jag tänkte på bara det där du sa när du beskrev de här figurerna som är så där nyfikna. Så jag har en 4-åring hemma och din beskrivning av den här väldigt nyfikna personen, det låter som barn. Så på så sätt så är det väl att här, om alla människor som växte upp tilläts vara barn mycket längre i livet eller kanske liksom inte tränade bort impulsen att vara nyfiken på världen som ändå vuxenheten väldigt mycket handlar om, så kanske det vore liksom ett rent ganska så en reform bortanför politiken som bara skulle göra ganska stor skillnad. För nyfikenhet är en övningssak. Ja, absolut. Det är ingenting som man liksom föds med eller inte, utan det kan man kan öva upp sin nyfikenhet genom att helt enkelt nu ska jag vara nyfiken idag på saker. Precis, och så kombinerar man det med väldigt höga straffskatter på sånt som är dåligt och lite förbud så blir det bra, liksom, tänker jag. Ja. Enkla lösningar på svåra problem. Jag tänker, ord är också roligt. Det är de som har språket som har makten över tanken när det gäller ordet. Och då är ju ord som ogräs och invasiva arter och sådär jätteintressant. Jag kan tänka mig att det finns ungefär 8 miljoner andra arter på den här planeten som möjligtvis skulle etikettera människan med båda de orden. Mm. Så att det är intressanta ord det där. Jag tänker att vi ska börja försöka sy ihop oss tillbaka till det här med utgångsläget. Alltså, nu sa du barn, det är ett bra ord den här veckan. Vi lever i en tid när världens ledare bjuder på vackra ord om en värld för framtida generationer för barnen. Och samtidigt bjuder man på ökade utsläpp. Man lyckas göra båda saker samtidigt och få förtroendet. Vi lever också i en tid där vi utvisar barn. Och vi vräker dubbelt så många barn i år än förra året. Och det här är bara något år efter att barnkonventionen har blivit svensk lag. Och vårt land ska tydligen styras nu med en budget som ingen verkar vilja ha. Jag tycker det skakar lite. Jag tycker det gör lite ont i magen. I takt med natten växer obehaget. Så nu vill jag avsluta det här med att få lite hopp. För det är det här jag känner att era böcker gör. De tar samtiden på allvar. Gräver sig djupt ner i jorden. Du befolkar din berättelse med
människor från det förflutna som kommer in. Jag får hopp av det. Vart finns hoppet i den här krisen som vi lever i? Jag tror att ett stort och starkt hopp det är att människan faktiskt kan. Vi är ju inte bara nyfikna till vår natur, vi är också påhittiga och allt vi hittar på behöver inte vara destruktivt. Det finns en enorm förmåga att hitta på bra saker också i människan och det tror jag absolut kommer att gagna oss när vi försöker reda upp det vi har ställt till med kanske en annan medvetenhet än förr om att hastighet är inte alltid bra, utsläpp, ja men alla de här sakerna som vi faktiskt inte förstod var så farliga som de är för. Mm. Var tittar du hopp, Jonas? Ja, jag tycker det är så himla svårt. Det är ju liksom en stor kategori vad hopp ens är. Liksom. Är det en känsla eller liksom en livshållning eller är det del av ens världsförståelse eller liksom, vad är ens hopp? Själv så är det liksom ingenting jag går runt och tänker på. Och jag tänker på något som Greta Thunberg sa vid något tillfälle i en intervju när hon frågade så, vad får du hopp ifrån? Så sa hon, jag behöver inte hopp. Jag är arg liksom, i förhållande till de där frågorna som faktiskt måste förändras. Och så när det gäller politik liksom, så tänker jag, alltså, för det är ändå de här stora sakerna som måste på något vis hanteras, det är ju verkligen politiska frågor. Och där tänker jag ändå någon slags uppdämd ilska och liksom ett jävla anamma ger mig hopp då, kan man väl säga. Mm. Alltså, när människor blir arga och säger ifrån så kan det ge en känsla av hopp. Och det rimmar med det du säger. Ja, det rimmar en hel del. Att det finns förmågor hos människor att göra någonting annat. Det ligger också ganska nära någonting som ekologen Pellatil brukar säga, att hoppet ligger i att ge upp hoppet. Mm. För när vi slutar hoppas så kan vi börja göra. Mm. Det kanske är det som Greta säger i sitt. Hon är arg, det räcker. Mm. Det behövs inget hopp för henne i alla fall. Petra Karlsson som är präst och teolog skriver i Tidens tecken att antropocen var också en era då människan blev ensam och till slut insåg hur ensam hon blivit. Att sitta kvar i ensamhetens upphöjda torn blev ohållbart. Stormar och floder tvingade henne att klättra ner. Ner till lidande och ömsesidighet. Ner till gemenskap med Gud och med mer än människor. Där finns ett annat hopp. Att det ska leda till att vi kliver ner ifrån de här sakerna. För mig så skapar era böcker ungefär samma känsla som Petra Karlsson sätter ord på där. Du genom att gräva djupt i jorden. Och du genom att liksom på något sätt inifrån dig själv och ut gestalta ungefär samma sak för mig. Vad skapar liknande känslor hos er? Ja, vad ska man säga? Ja, det kan vara någonting. Alltså det kan nog komma från lite alla möjliga håll. Ibland kommer det från exakt samma håll som den andra motsatta känslan kommer. Mm. Jag följer uppdateringar på sociala medier och då kunde jag läsa om att så här, Kina ska numera sluta investera i kolkraft utomlands. Då fick jag hopp. Och sen läste jag en Kina-forskare, en miljöforskare som sa att det där stämmer inte. Då försvann mitt hopp. Mm. Så jag tänker att det är liksom... Att leva i den här tiden som vi lever i är liksom en ständig emotionell, intellektuell, existentiell berg-dalbana där man liksom kan slungas. Det är som att liksom vara en slags centrifug som går långsamt runt här. Mm. Och där det är omöjligt att säga vad som liksom kommer ut av det här. Men det är lätt att bli översvämmad av samtidens alla budskap. Liksom. Mm. Så att här få stillhet, att gå till min skrivlokal på morgonen där jag inte har något internet, jag har ingen smartphone. Det är extremt bra för att alltså, cykla dit 8 kilometer och vara där, liksom bland, läsa böcker, vara i någon slags nästan meditativ tillstånd. Det är ju det är väldigt bra rent personligt i världen att stänga av och liksom vara någon slags deltidsmunk. Mm.
Jo, men lite Eremitage så. Sen det här med att gå. Alltså det är ju min litterära metod i den här boken. Att jag går till och från och mellan olika platser. Och därmed ser saker faktiskt på ett annat sätt. Än om jag hade suttit i den där bilen och forsat fram. Och det är väldigt... Alltså det är inte så konstigt att pilgrimsvandringar har blivit så hett idag i kyrkor, för att det gör någonting med oss när vi går. Det ger insikter, det ger kroppen en slags vila som är, alltså det är naturligt för våra kroppar att gå. De är ju gjorda för att vi ska gå och sova typ. Så det är ett väldigt enkelt sätt att komma till rätta med det som kan kännas svårt, är att gå igenom det och gå ut ur det. Och vi har ett fint sällskap som har gått från Vadstena och är på väg till Glasgow. Jag tror att de har kommit till de brittiska öarna i alla fall nu och vandrar. Värda att följa. Pilgrims Walk for Future. Vi ska gå i mål här. Jag tänker att alla associationer, alla trådar som finns i era böcker och som finns i det här samtalet gör ju att man vill väva vidare på dem och sprida dem till fler människor. Jag hoppas vi kan göra det genom sådana här samtal, att era böcker når flera. Jag tänker att det kanske är så att det är genom att försonas med liksom livets villkor och begränsningar som vi kan uppnås för jorden och luften och tiden, inte minst. Och inte bara komma ner på jorden igen utan faktiskt få plats på den igen. För vi håller ju på att växa ur den. Eller vår ekonomi växer ur den i alla fall. Vi behöver få plats i ett större tillsammanskap. Så att jag skulle vilja tacka för mig i det här samtalet genom att låna ord ifrån Jesus, Håkan Hellström och Öje Brandelius. Var inte rädd. Jag tror när vi går genom livet att allt det bästa inte har hänt än. Det är en lång och svår väg vi ska vandra, men när vi ramlar, då ramlar vi mot varandra. Tack Maria Kyrsen. Tack så mycket. Tack Jonas Gren. Jag skulle vilja be er att avsluta det här samtalet som vi började genom att läsa några nya rader. Jonas, har du lust att börja? Ja, då läser jag den sista sonetten. Den så kallade mästarsonetten. Där återkommer alla första rader från de tidigare sonetterna i ett svep. Jag stod en natt och mättade belaget med strykjärn, borste, sickel, paraffin. I takt med natten växte obehaget. Det var någonting med all den energin jag ägnade åt vallabodens gaser. Det brände inuti mig som en laser. Ett hål som inte fylldes upp av valla. Ett hål som jag var säker fanns i alla. Vad tjänade det till när allt ska bort? Där ute finns det ingenting som hör oss. Vi frön som gror och växer, blommar kort. Förvandlingen till mull är tidens mål. Vi ropar upp till kraften som förgör oss. Vad bor hos dig, du stora svarta hål? Och jag ska läsa om en å i min närhet på slätten i den här staden som den här boken handlar om. Fram till 1800-talet, den stora expansionens första århundrade när själva tiden plötsligt tycktes börja strömma fortare. Fram till 1800-talet hade ån under många sekel sömnigt slingrat sig över slätten. Våtmarkerna som omgav den hade fungerat som ett slags naturligt reningsverk. Det långsamt rinnande vattnet gjorde att lerpartiklar och döda växter avlagrades och närde botten sedimentet istället för att spolas bort. Åns näringsrika vatten gav fint ängshö åt boskapen. Våtmarkerna jämnade ut flödet och minskade risken för vattenbrist och översvämningar. Men på 1800-talet rätades ån ut. Den rann för långsamt. Den måste börja flyta fram snabbare om den skulle kunna ta emot och avleda allt vatten som hade börjat dräneras ur markerna för att öka odlingsarealen. Och rätningen av ån ledde till att stora mängder av jordens näringsämnen gick förlorade. I det uppsnabbade flödet forsade de iväg och försvann ut i havet. Och det här förstod man ju, att så här kan vi ju inte ha det. Så nu har man börjat återställa ån. Så att den ska bli en å som åar var förr.
Och det är ju också ett slags hopp i det att vi kan ordna sånt som vi har ställt till med. Vi kan ordna upp vissa saker faktiskt. Det går. Tack Maria. Tack. Tack Jonas. Tack till dig som har varit här och lyssnat på oss här i BK. Och tack till dig som har följt oss i sändningen. Tack för att vi fick mötas i det här samtalet. Ja, tack. Tack så mycket säger vi också. Då. Det har känts lite så här som att vi har fått sitta och tjuvlyssna på er när ni pratar med varann och liksom komma in i era fantastiska hjärnor, era öppna mindset och all er erfarenhet och språket och alltihopa. Så det känns jättefint att få sitta här och tjuvlyssna lite grann på er. Vi som har fått vara här i rummet, fantastiskt. Och jag vet också att det är ganska många som följer oss, har följt oss nu live på nätet, så det ska ni veta också då. Och vill man vara kvar i det här vindlande, svindlande, utmanande, hoppfulla som jag tycker att ni har liksom dragit in oss i, så kan man ju köpa böckerna då. Och man kan säkert få dem signerade också. Ett sätt att få dröja sig kvar i alla era fantastiska, spännande tankar. Så gör det där ute. Köp boken och be att få den signerad. Och så kan man komma tillbaka hit eller följa oss på nätet. Och då ska vi genom andra böcker få också vara med om nya resor som också kan vara svindlande och vindlande. Tack så jättemycket Fredrik, Maria och Jonas. Tack. Tack för att ni kom hit. Tack.